Nu ska vi prata om trigonometri i en rätvinklig triangel. Och vad vet vi om rätvinkliga trianglar? Jo, här har vi en triangel. Vi ser att den är rätvinklig. Vi vet att den har en hypotenusa. Och hypotenusan är alltid den sida som ligger mitt emot den räta vinkeln. Och hypotenusen är alltid den längsta sidan i en rätvinklig triangel. Och sen vet vi att en rätvinklig triangel har två kateter. Men vi måste kunna skilja på de här två. Och det gör man då genom att man utgår ifrån en vinkel. Man ska alltid utgå ifrån en vinkel när man ska bestämma de här två kateterna. Så här är vinkel V. Det innebär att om vi utgår från den här vinkeln, den här kateten ligger ju mitt emot vinkeln V. Alltså är det här motstående katet. Och den här kateten, ja, den ligger ju nära vinkeln V. Det är alltså närliggande katet. Så man ska alltid utgå från vinkeln, för det kan ju vara så att här har vi även en rätvinklig triangel, men nu ska vi utgå från vinkeln som vi har här uppe. Blir det någon skillnad? Ja, till att börja med så är hypotenusan ingen skillnad, för den är fortfarande mitt emot den räta vinkeln. Och det här är fortfarande den längsta sidan på den rätvinkliga triangeln. Men om vi ska ta fram motstående katet. Ja, det var den här sidan på den här triangeln hade vinkeln här. Men av vinkeln här, motstående katet, ja, den ligger mitt emot vinkeln och den är här. Och närliggande katet, ja, den hade vi ju här nere när vi hade vinkeln här. Men nu har vi vinkeln här. Och vart ligger då närliggande katet? Jo, den ligger närmast vinkeln. Den ligger på här. Så vi ser att vilken katet som är närliggande och vilken som är motstående, det beror på vilken vinkel vi utgår ifrån. Så det är alltid utifrån vinkeln som man bestämmer vilken katet som är motstående och vilket som är närliggande. Och när vi har gjort det, då kan vi gå vidare till definitionen av de trigonometriska funktionerna. Och vad är det för någonting? Till att börja med så behöver vi ha en rätvinklig triangel. Här har vi en rätvinkel. Och så ser jag att jag har ritat den här triangeln åt ett annat håll än de tidigare. Spelar ingen roll hur den ser ut, bara den här rätvinklig. Och sen har vi då sidan A, B och C. Och sen har vi då en vinkel V. Och vi ser ju direkt att sidan C, det är ju hypotenusan, för det är den längsta sidan. Och det innebär att sidan A, det måste vara motstående kateter som ligger mitt emot vinkeln. Vilket innebär att sidan B är då närliggande katet. Och det får vi genom att vi utgår från vinkeln. Och då har vi de trigonometriska funktionerna. Sinus för vinkeln V är definierat som motstående katet genom hypotenusan. Motstående katet, det är A. Hypotenusan, det är C. Så där har vi sinus för vinkeln V. Sen har vi en kosinus för vinkeln V. Är definierat som närliggande katet. Det är delat med hypotenusan. Närliggande katet är ju B. Hypotenusan är C. Och sen har vi även tangens för vinkeln V. Och hur är den då definierad? Jo, den är definierad som motstående katet genom närliggande katet. Motstående katet är A, dividerat med närliggande katet som är B. Här har vi då de trigonometriska funktionerna. Och de kan vi använda oss av
så länge vi vet vilken av kateterna som är motstående och närliggande, och då är det ju vinkeln som man utgår ifrån. Vi ska nu ta ett par exempel vad gäller en trigonometri i en rätvinklig triangel. Första exemplet ser ut på följande sätt. Här har vi då en rätvinklig triangel. Där ser vi att den är rätvinklig. Och den har den här längden är 5,4 cm när vinkeln är 28 grader. Och vi ska bestämma A, det vill säga den här längden. Och då måste vi komma fram till vad är A i det här fallet? Jo, A är hypotenusan, det vill säga den ligger mitt emot den räta vinkeln. Och den här längden, eller för att vara mer korrekt, den här katetern, är den motstående eller närliggande? Ja, det är ju beroende på den här vinkeln vi utgår ifrån. Och vi ser att utifrån den här vinkeln så ligger ju den här katetern som närliggande. Och vi vet att närliggande katet genom hypotenusan ger oss kosinus för den här vinkeln. Så kosinus för vinkeln 28 grader är samma sak som förhållandet mellan närliggande katet och hypotenusan. Det är det sambandet vi har. Och nu ska vi då bestämma hypotenusan. Vi måste lösa ut A. Och det gör vi då enklast genom att vi multiplicerar med A på båda sidorna. För då får vi bort den från nämnaren. Och vi gör det på båda sidorna eftersom det är en ekvation. Och det gör på ena måste man göra på andra sidan. Och nu kan vi lösa ut A. Det är 5,4 dividerat med kosinus för vinkeln 28 grader. Och det här är ju inte så lätt att räkna ut i huvudet. Därför är det då lämpligt att använda sig av en miniräknare. Och då slår vi in att 5,4 dividerat med kosinus, det hittar vi här. Och så är det 28 grader. Och ser vi till att miniräknaren är inställd på att det ska hantera grader. Och då får vi ut vårt svar. Och då ser vi att det är inget exakt svar, utan då får vi avrunda. Och då kan vi då avrunda det här till att det är ungefär 6,1 cm. Nu har vi bestämt längden av A. Vi ska ta ett till exempel. Även i det här fallet har vi en rätvinklig triangel. Men nu ska vi bestämma vinkeln V. Och vi vet längden på den här katetern och längden på den här katetern. Och vi vet att de här två är kateter, jo, för det här är ju den längsta sidan, hypotenusan, alltså måste de här två vara kateter. Och vad vet vi då? Jo, vi vet att om vi utgår från vinkeln V så har vi motstående kateter och här har vi närliggande. Vad finns det för samband mellan motstående och närliggande? Jo, tangens för vinkeln V är motstående katet genom närliggande katet. Och då är frågan, hur ska vi då beräkna ut vinkeln? För nu vet vi vad förhållandet mellan motstående katet och närliggande katet. Jo, vinkeln får man då ut genom att man använder sig av något som heter, i det här fallet, tangens invers. Så den använder man för att beräkna ut vinkeln när man vet kvoten mellan, i det här fallet, motstående katet och närliggande katet. Och det här behöver vi förstås en miniräknare för att räkna ut. Och då ska vi ha tangens invers. Och den finns på samma tangens som tangens. Men vi får använda second och tan. Så vi ser att det står tangens upphöjt till minus 1. Och så skriver vi in våran kvot. 25 dividerat med 15. Och då får vi ut hur många grader det motsvarar. Alltså motsvarar ungefär 59 grader. Och så kan vi skriva att vinkeln V är ungefär 59 grader. Och det har vi då bestämt genom att vi vet att motstående katet genom närliggande katet, det är tangens för den vinkeln.